Hej, Dejan Simonovic heter jag och är ambassadör för det här märket, Hoka One One. Och idag så står jag med Speedgoat 2 i limegrön och blått. Har blivit världens bästa trailsko faktiskt, terrängsko. Väger 277 gram. Jag har faktiskt ett gult par, för att jag gillar gult faktiskt helt enkelt. Den har Hokas berömda tjocka sula, så att du landar mjukt. Sen så har den något som heter Meta Rocker, vilket egentligen innebär att den använder din vikt för att stabilisera det hela och röra dig framåt. Och på så sätt så belastar du dina knän mindre och kan hålla dig ännu mer skadefri. För det gillar jag ju faktiskt vi allihopa. Sen så har den något som heter Active Foot Frame. Då byter vi här. Det ser egentligen ut så här. Och det innebär egentligen att liksom, varje gång du landar så landar du mycket mer stabilt inom den här Active Foot Framen. Om vi vänder på den så är det här du springer på, och det är egentligen vibramunderlägg. Så du kan springa i den i skog, snö eller vanlig asfalt. Så att jag skulle vilja säga att du kan springa med den här precis överallt. Den finns säkert i din färg med, så jag tycker börja springa i Speedgoat 2.